Vi har ju alla typer av grönytor här på Växjö kommun. Allt från vanligt bruksgräs, gräsmatta, till långgräs som vi samlar upp och en del som vi slår sönder med slaghaktor. Fördelen med den här Votex är att jag tycker blir väldigt snyggt efteråt. Och sen då att jag sitter bakåtvänd gör att jag kommer nära maskinen och jag ser väldigt bra om det dyker upp föremål som ligger i gräset som man kanske inte annars ser när man har den framåt. Votex R-Max, det är en proffsmaskin som riktar sig till kommuner och entreprenörer som kör mycket. R-Max 225 är 2,55 i bredd, men klippbredden är då 2,25 nu. Tidigare maskin var lika bred, men då hade bara en klippbredd på så att säga 2,17. Vi sparar nästan en decimeter per drag. Vi sparar man rätt mycket energi på och bränsle i den förlängningen. En annan nyhet på R-Max är ju då att sidoskjutningen nu är hela 60 cm istället för som tidigare 42 cm. Det gör att du kan komma mycket mer runt för att komma åt på svåråtkomliga ställen. Fördelen med att köra med maskinen framför dig det är ju att du inte kör över gräset innan. Och här har ju då Votex det här frontdragande fästet med en ackumulator som gör att du lyfter av 300 kg ungefär från maskinen, från traktorn. Vilket gör att du får jättebekväm körning, markföljningen blir underbar när du sitter och kör. Också unikt för Votex är ju då det här med växellådan då, som är förberedd för Twin Track på alla modeller. Fördelen med valtan är att vi använder ju den så kör bakåt både på då sommaren och vintern. Sommaren använder vi till det här och på vintern så går den mycket med skogsvagn. Och då är det bra att kunna sitta bakåt och köra. Det viktigaste med maskinen är att den ska passa liksom för någon som kör den dagligen. Men kroppen ska må bra i den och det ska bli snyggt efteråt också. Kunden i det här fallet är ju Växjö kommun. De kunder vi har som går via offentlig upphandling, det är ju egentligen alla kommuner som måste göra upphandling via offentlig upphandling. Det som jag tycker är jättebra också med offentliga upphandlingar är att man ställer krav på serviceorganisationerna. Det är viktigt att verkstaden är duktig, att den ligger inom ett närområde. Samarbetet med Växjö kommun är ju en sån spelare som vi vill ta hand om. Vi har produkter som är anpassade för deras verksamhet. Och det blir ju en långsiktig relation. Vi ska både sälja och serva grejerna och se till att de får en bra lösning som håller under en lång tid. Vår serviceanläggning i Växjö är ju fullutrustad. Vi har utbildade tekniker och vi kan serva både lantbrukare, kommun och entreprenad. Jag tycker det är väldigt smidigt att serviceanläggningen ligger så nära. Jag tycker lantmän är bra. Så fort man har problem eller om det är något nytt och frågor och allt så är det någonting så är det bara att åka dit och hjälpa dem.